I film och så är det ju väldigt dramatiskt ofta. Man säger ett sista ord eller man kastar sig ner på sängen och så plötsligt är man död. Man säger ett sista ord eller man kastar sig ner på sängen och så plötsligt är man död. Men när man dör på riktigt så är det väldigt lugnt och harmoniskt. De är lugna. Så att det är så att de bara slutar andas och blir helt avslappnade. Många gånger förändras de väldigt mycket under just efter dödsögonblicket. För de kanske har varit plågade innan. Mycket tankar och funderingar. Sett väldigt sammanbitna eller oroliga ut under vårdtiden. Vilket inte är konstigt. Och sen när de dör så är de helt avslappnade och ser nästan nöjda och lyckliga ut. Det blir ju verkligen ett lugn sista andetaget.